Ja, vi ska fortsätta med de här exponential- och potensfunktionerna. Nu har vi fått veta att värdet på obligationer fördubblas på 10 år. Och vad är årsräntan i procent? Och då, när man skriver så här, så förväntas jag att vi har samma ränta år på år, och så får vi ränta på ränta. Och enligt en sån modell skulle ju då, om vi tittar på fördubblingen, den är att någonting har blivit 2 gånger så stor. Och det är ju samma sak som förändringsfaktorn, som vi kan kalla A, upphöjt i antalet år, 10. Så att vi har alltså att totalt har det fördubblats, och det här är förändringsfaktorn, alltså 100% plus räntan. Så det kommer att bli 1, någonting, och så upphöjt i 10, då får vi tag i hur många procent per år som det här har ökat. Så för att få bort den här upphöjt i 10, så tar vi då upphöjt i en tiondel. 2 upphöjt i en tiondel är lika med A. Och det innebär att A i det här fallet kommer då att bli 1,072 när vi har slagit det på räknaren. Och när vi då ser det här, så är det här en förändringsfaktor. Så det här är ju samma sak som 107,2%. Så att 1,072 är samma sak som 107,2%. Och när vi då formulerar svaret, så är det så att räntan, ja, men det är ju de här 7,2% som är utöver 100%. Så räntan är 7,2%. Och då har vi alltså löst den här funktionen. Så att fördubblingen, det är en tvåa där. Och det är alltså förändringsfaktorn upphöjt i antalet år. För att få bort 10, så tar vi upphöjt i en tiondel. Får du ut en förändringsfaktor, plocka bort de 100% vi har från början, och ser att den är ökning med 7,2%. Och där är vi klara.